Den senaste månaden har vi haft 2 dödsskjutningar, gamla, och 3 andra skjutningar. Allt relaterat till gängkriminalitet och sannolikt narkotikaförsäljning eller drogförsäljning. En katastrofal utveckling i Kalmar. Jag har varnat för den här utvecklingen under flera års tid. Både i politiken och på min blogg. Idag ser vi hur verkligheten ser ut. Tyvärr finns det ingenting som säger att det kommer att bli bättre. Utan vi lär nog få se nya skjutningar även i framtiden. Det är en av anledningarna till att jag startade mitt parti Framtid Kalmar för drygt 1 år sedan. Idag är det mindre än en månad kvar tills valsedlarna ska vara inlämnade hos valmyndigheten. I detta fallet är det Länsstyrelsen i Kalmar län. Vi behöver fortfarande flera kandidater till våran valsedel. Ta ditt ansvar och visa att du vill någonting. Du vill någonting inför framtiden. Att du vill förbättra Kalmars utveckling. Så du är välkommen till Framtid Kalmar och anmäla ditt intresse som kandidat för Framtid Kalmar. Ta mod till dig. Så hör av dig till mig.